Jag hoppas att allting är bra med er. Idag så hade jag tänkt att göra en Miranda svarar-video. Och jag bad er att skriva lite frågor på min senaste video. För att jag skulle kunna göra en sån här Miranda svarar-video. Och jag fick in jättemycket frågor. Och jag har valt ut 18 av dem som jag ska svara på idag. Jag har precis kommit hem från skolan och jag bara slängde på mig en mysig stickad tröja. Jag tände lite ljus och sådär för att det ska bli en väldigt mysig stämning. För jag vill att det ska vara lite mer personlig video. Och först och främst så vill jag bara tacka jättemycket för alla fina frågor som ni har skickat in. Och om ni skulle vilja ha en till sån här Miranda svara-video får ni gärna ge videon en tummen upp. Och så får ni gärna kommentera lite frågor nedanför som ni vill att jag ska svara på i nästa video. Så jag tycker att vi sätter igång. Första frågan är från Daniella och den lyder: om du bara fick använda 3 sminkprodukter för resten av ditt liv, vilka skulle du då använda? Och då skulle jag först välja en slags concealer för att täcka lite så här mörka ringar och finnar och sånt där för att göra mig mer självsäker. Sen så skulle jag använda en mascara för jag tycker att det gör mycket skillnad och öppnar verkligen upp ögonen. Och sen den tredje grejen skulle jag använda ett läppstift för jag älskar att experimentera runt med massa olika läppstiftsfärger. Sen så är det ganska många som har frågat hur gammal jag är och när jag fyller år. Och jag fyller 15 år den 25 november så jag fyller år snart. Sen så är det en tjej som heter Miranda Karlsson, snyggt namn by the way, har frågat mig en massa frågor så att jag tänkte att jag skulle ta lite ut av hennes frågor. Först undrar hon vilken kamera jag använder och jag använder en videokamera från Panasonic. Men jag kommer inte riktigt ihåg bokstäverna och siffrorna efteråt så jag kommer att länka min kamera ner i beskrivningen. Nästa fråga är: vilket redigeringsprogram använder du när du redigerar? Och den här har också ganska många frågat mig. Och när jag klipper mina videos så använder jag bara Windows Movie Maker, det man har från början. Men sen när jag klistrar in lite så här extra klipp på typ när jag har olika kläder på mig och sådär, så använder jag VideoPad, Video Editor heter det. Och om ni har något förslag på redigeringsprogram som inte är iMovie eller Final Cut Pro så får ni gärna kommentera dem nedanför. För jag har ingen Mac-dator så jag kan inte ha de programmen. Sen till lite basic-frågor så har hon frågat mig min favoritfärg. Och min favoritfärg är grön, typ den gröna som är där. Nästa fråga är: har du några syskon? Och ja, jag har en storbror och det är då Max som var med i min cover av Chandelier för några videor sedan. Sen har vi favoritklädbutik och då ska jag säga H&M eller Lina Tricot. Sen har någon frågat mig om jag gillar Miss Lisabelle och alltså jag tycker Miss Lisabelle är jättegullig, hon gör sin grej och jag har absolut ingenting emot Miss Lisabelle. Sen har någon frågat om jag föredrar Twitter eller Instagram och då måste jag säga Instagram faktiskt för att jag använder det mer och jag twittrar inte så mycket själv utan jag läser mest andras tweets så att jag föredrar Instagram på den. Sen en till basic fråga är favoritmaträtt och min favoritmaträtt måste nog vara afrikana. Sen så har Amanda frågat mig vilken min favorit svenska youtuber är. Och det är jättesvårt för mig att välja så här en youtuber för att jag tittar på jättemånga olika kategorier. Mest så tittar jag ju då på skönhet såklart men sen älskar jag att titta på vlogs och sånt där. Men min favorit svenska youtuber måste nog vara Therese Lindgren för att jag tycker att hon verkar som en så himla härlig tjej. Hon gör så himla bra videos och hon känns verkligen som en extra mamma till mig eller någonting. Eller en stora syster typ. Sen så har någon frågat mig min favorit amerikanska youtuber och det här är ganska svårt för jag tittar mest på brittiska youtubers så att jag tittar inte på jättemånga amerikanska. Men amerikanska måste nog vara typ Bethany Moda tror jag. Men brittisk youtuber så är det Zoella och Tonya Burr till skönhet och sen så till vlogs så är det Thatcher Joe och Marcus Butler. Sen så är det någon som har frågat om jag prenumererar på Glossybox eller någonsin har gjort. Och några av er kanske vet att för några veckor sedan så var jag så himla hype på Glossybox. Alltså jag ville ha det mer än allt i hela världen och jag bara, åh alla gör en unboxing my Glossybox och jag blev så här så himla avundsjuk. Men sen nu de senaste boxarna så har jag sett att väldigt många har blivit väldigt besvikna och att det har varit mycket så här tester och sånt som man lätt kan få gratis. Så att jag är inte lika tagg på det längre men jag har inte haft det någon gång. Och sen en fråga som många har frågat också som är den sista frågan jag kommer svara på i den här videon. Det är om jag kan göra en room tour. Och jag ska lägga alla korten på bordet och säga att jag har inget eget rum.
Så jag kan inte göra en room tour. Mina grejer i min lägenhet är väldigt uppdelade. Så just nu så sitter jag i min säng. Och sen till höger om mig så har jag ett vitrinskåp där jag har mina hudvårdsgrejer. Lite så här sladdar till kameror och sånt och locktänger och sånt där. Och sen lite här bredvid så har jag en keyboard, en inspelningsmikrofon och lite så här musikgrejer. Och sen bakom den här väggen så har jag en klädkammare och där har jag min byrå. Jag har alla mina kläder där och sen har jag min hutch med allt mitt smink. Jag kommer inte kunna göra en roomtour tyvärr. Och sen har också många frågat om en sminkkollektion. Och jag har faktiskt gjort en sminkkollektion för några månader sedan. Kanske till och med ett halvår sedan nu. Och då tänkte jag att om ni vill att jag ska göra en uppdaterad sminkkollektion så kommer jag kommer skriva en kommentar i kommentarsfältet. Och så om ni bara ger den kommentaren en tummen upp så vet jag om ni vill ha en uppdaterad sådan. Så kommer jag göra det i framtiden. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp och jag också vill ge en tummen upp om ni vill ha en till sån här video någon gång. Och kommentera nedanför om ni har flera frågor som ni vill att jag ska svara på i en Miranda svarar-video. Så får ni ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om och så ses vi i nästa video. Hejdå!